ايه دلوقتي؟ وقت لوكيا عندنا هم دروج لعبنا. لا كيف حلو، جاي بوم مصر جميل بس ما ديجي نايس كين سويتر على ما نيجي لعب. Also, jag skulle vilja köpa Heartbreaker, men alltså den är så här helt OK. Fast typ ändå inte. Men jag vill samtidigt ha den här Scully. Men alltså det är bara en av dem som är snygg. Det är den här rosa, rosa vita, det är den som är så här snygg. I den, om du går in på så här. Alltså mina... Men jag ser ju inte vilka fan som är inne. Man vet. Ni kan skriva lite frågor. Ska vi köra lite Open Division eller? Nej, det är så tråkigt. Nej. Kör du. Men kör du och vi behöver göra challenge. Jag har gjort alla. Men det har inte jag. Hur många har du kvar? Jag har gjort en. Har du seriöst gjort en? Men de vill inte se när vi gör massa tråkiga challenges. Nej men vad fan, jag har inte varit hemma idag. Vad fan har du varit? Åkt kaps. Med vem? Loke. Ja, ah, okej. Okay. Kul eller? Ja. Så var jävligt jobbigt alltså. Sjunker ju ner snön hela tiden. Det växlar fram tillbaka. Jag och Anton satt och nördade de där jävla challenge så. Vi gjorde typ klart alla typ 20 minuter. Nej, jag ska. Ja, men okej, okay, men vad är den här search chest or ammo boxes at Hendor? Men här vi kan köra så att det blir klart. Och sen assault rifle kan jag göra. De enda jag inte kan göra det är du och den här Collect Coins in Future Free Device. Den är svinlätt. Vad ska man ens göra? Man, vi kan göra den sen om du. Eller jag kan visa vart du ska gå in så kan jag köra någon annan. Nej då. Jag måste inte göra alla saker idag. Går du ändå då? Jag går väl, men det går inte.
Yes, so. Här ska jag visa vad de är då. De är där. Där är den och där. Landa där.